Hej och välkommen till min kanal. Hoppas ni har haft en underbar dag idag. Det har jag haft och nu är det kväll. Och jag spelar in det här där jag gör en timmerstuga i Granite Falls. Sådana här timrade stugor är ju jättepopulära i Finland framför allt. Där det är ju en dröm för många att äga en sån timmerstuga. Just i sådana här guldtoner kan man säga. Det är ju så vackert med det här med de där timrade stockarna. Och på den här stugan så kommer jag göra sådana där pluppar i alla husknutar. Det är jättekul att göra det tycker jag. Jag tycker om att göra sådana här hus. Och här håller jag på med min favoritsysselsättning, att göra en takkupol. Och den ska bli så stor så att det ska gå att ha en liten läshörna där. Annars så är den där övervåningen väldigt smal. Det är bara 2 rutor bred. Men den går genom hela huset då. Mellan gavlarna då. Och man har en trappa från utsidan. Och nu ska jag börja med de där små plupparna. Och bry er inte om att några hamnar på sidan om, för de plockar jag upp sen. Så att det är bara att hålla ner skift och så köra på. De hamnar bra helt automatiskt. Och just det. Jag skulle säga det att den här stugan har jag gjort i flera olika varianter. Eller i alla fall 2. Och det här är den tredje. Och de 2 andra gjorde jag ingen övervåning på. Så nu tänkte jag att jag skulle ha en liten övervåning. Och där är det en fåtölj, en liten pytteliten bokhylla. En sittpuff och sen är det någon liten byrå och sånt där. Och så en tältsäng, en extra säng. Och tyckte det skulle bli rätt så gulligt att ha en liten övervåning på det här huset. För att bottenvåningen kommer att vara bara ett enda rum. Det blir som en storstuga. Tycker jag är lite mysigt. Då har man kök och matbord och TV har jag inte, men soffa och säng, dubbelsäng i samma stora rum då. Så att nu håller jag på med utsidan i alla fall hittills och det blir de vanliga attiraljerna som man brukar ha då. Det blir hästkokastning, grillning och här blir det de här stolarna, fåtöljerna där man kan sitta och glo på dem som står och fiskar där borta när bäcken som rinner där. Så att det är det jag gör. Och där på verandan, den lilla verandan, så är det en liten bänk. Också utskuren sådär så att själva ryggstödet är väl gjort utav en trädgren. Och bara skalad, barken är borttagen bara. Och jag satte de här orangea stolarna runt den här eldstaden här ute. Tycker de är lite söta. Och nu ska jag inreda och det tycker jag är jättekul. Det är så kul. Normalt så brukar jag tycka att kök är det roligaste att göra. Men på något vis så hade jag ingen lust med det den här gången. Men det vart ju ett kök i alla fall. Och det enda jag gjorde här, det var ju de här bänkarna här i hörnet. Och sen höll jag på faktiskt att glömma spisen. Hur kan man glömma det? Åh, det är inte klokt.
Men jag kom väl på det så småningom i alla fall. Och här, de här överskåpen som hör till de här köksbänkarna, de är så jäkligt fula. Så jag satte dit de här andra från, är det också Djungeläventyret? Eller är det från, nej det är Föräldraliv va? Tror jag. Det måste det vara va? Så att det tyckte jag att det stämde med färgen på just bänkskivan och överskåpens färg. Så att jag hade förresten i en av de här stugorna så hade jag satt en kaffekokare. Och då, det var säkert över ett år sedan som jag gjorde den stugan. Och på den tiden så var det en sån där jättedum bugg alltså, så att vänta, hur var det nu? Jo, de kunde inte tömma kaffebryggaren eller hur det var. Nej, de fastnade alltid där. Spelet fastnade alltid där när de höll på och bryggde kaffe. Det var jätteirriterande alltså, jättetråkigt. Men det har de ju fixat då för länge sedan då. Så att jag fick till och med göra så att jag var tvungen att ta bort den där kaffebryggaren i det huset. Då, för att det inte skulle krascha eller allting bara frös till ju. Och det är ju inte kul alltså. Jag tittade just idag på en video med James Turner och så, vet inte, vad heter hon, den här producenten som har långt brunt hår till axlarna. Vad sjutton heter hon? Simgur Morgan heter hon, ja. De pratade just om vad det ska bli för någonting längre fram i Sims nu i år då. Men ja, hon kunde ju inte säga, avslöja någonting alltså. Men han fick ju framföra i alla fall önskemål från sina fans då. Och det var ju många saker som till exempel att de vill ha universitet och ja, ditten och dattan. Jag är inte så mycket för det där med universitet eller skolor. Jag tycker det är bra som det är. Det man hinner ändå inte spela så mycket med i, både i skolan och sen att de ska jobba också, de här vuxna simmarna, ungdomarna. De här fönstren, eller gardinerna, var jag så glad över att de passade så bra till de här fönstren. Så det satte jag i de andra också, här i den här gaven också. Och så en riktig trasmatta där under bordet, köksbordet. Och vad gör jag här nu då? Jo, jag letar efter en matta till den här också. Satt ju en sån där liten sliten matta med bleknade färger. Och här blir det då en öppen spis. Med en sittgrupp framför då. Och jag tycker att det ska vara stenplattor under en öppen spis. Vi installerade en sån där täljstensugn när vi bodde i villa. Och de är ju så tunga, de väger ju flera ton. Så att då fick man se till att det var bra grund just där. Så att den inte, ja, så att den kunde bära då tyngden. Men det var väldigt skön värme från den, kommer jag ihåg. Men nu är det huset sålt och borta. För mig i alla fall. Så, ja, vad skulle jag säga här nu då? Jo, den här kaprifolen på väggen.
tavlan, det är ju Tia 33 som har gjort. Hon gör ju så jättefina tavlor. Jag är så glad åt de där. Kaprifoler är ju så härliga, de doftar underbart. Och här använder jag bara de här lamporna från just vildmarken. De är liksom själva foten på den här golvlampan till exempel. Och på bordslamporna också. De är liksom utav en trädgren bara. Ja. Och sen har vi en jättemysig del som kommer efter det här som jag kommer att göra. Dels är det badrummet som ska vara i den här lilla fyrkanten här borta närmast. Och jag kommer att göra en mysig säng avdelning kan man säga. Som jag faktiskt inte har gjort på länge på det just på det viset. Jag vet att en del har gjort så, men själv har jag inte provat det nu på länge igen. Så att nu håller jag på att ta bort de här starka lamporna från taket här och sätter in lite mer behaglig belysning i taket då. Och här kommer den här sängen nu som jag tycker är så fin. Jag gillar just den här sängen och i brunt är den ju helt fantastisk. Men här kommer jag att tänka på att eftersom gaven är så låg så kan man ha en sån här liten, ja, ett halvbord bakom, mellan fönstret och sänggaveln. Och då kan man ställa dit lite prylar och det gör jag här. Då tar jag en bordslampa i samma stuk som golvlampan där borta. Sätter den i mitten där. Jag tyckte det var väldigt lyckat faktiskt, måste jag säga. Och så lite foton. Det är alltid de här samma. Äpple eller päron. Eller fjäril. Alltid samma. Ja, det är trist. Och så en liten hög med böcker. Det är allt som behövs. Och sen sätter jag en byrå här tror jag mot väggen här. Då satte jag en sån här hög som... Det var väl någon barnbyrå egentligen kanske, eller... Kommer inte ihåg just nu. Oj vad jag gäspar. Klockan börjar bli 12. Och så var jag tvungen att minska ner på den där mattan lite för att det ska ju... Jag har så väldigt många olika mattor så att jag tog en sån där lite neutral där bara mitt på. Och en liten... Ja, vad heter det då? En... Jag har glömt bort vad det kallas, det där hängaren där. Eller klädd. Jo, tamburmajor heter det. Så heter det. Ja, och nu börjar jag här med badrummet. Och då tänkte jag att det kan vara rätt så skönt att ha både badkar och dusch i samma. Det är väldigt händigt tycker jag. Ifall att säga att det börjar brinna eller någonting, då måste man ju ha en dusch. Det går inte med badkaret. Eller så kan de ju använda brandsläckaren för sig, förstås. Det går ju det med. Och i alla fall så tyckte jag det var väldigt sött med de där elefanterna där. Olika färger. Fräscht. Gulligt på samma gång. Och så en sån där lite sliten badrumsmöbel då, en golv. Skåp kan man säga, badrumsskåp. Och så lite badrockar som kan hänga där då. Och sen är det nästan klart, då behövs det bara en matta.
av något slag, vad det nu var. Jo, jag minskade ner den där lite grann för det var för mycket vitt. Så det var lite bättre så. Och toapappersrullen glömde jag, tror jag. Det var ingen sån. Får sätta lite sen i efterhand. Så. Och sen ska det vara små mattor bredvid sängen också. Tror jag gjorde dem. Sökte efter bruna mattor. Mörkbruna mattor. Så jag tycker om att använda den här filtergrejen här. Till färgerna. För då får man upp ögonen för sådana saker som man aldrig skulle ha tittat på annars. Så det är superbra. Så nu närmar vi oss slutet här på den här videon. Och jag ska visa bara lite hur det ser ut där uppe på övervåningen också här. Där tog jag bort en till taklampa. Jo, här ser vi övervåningen. Tyckte det var väldigt gulligt med den där tältsängen där. Och sen här ska jag sätta en sån här sittpuff. Först tänkte jag sätta den under bokhyllan, men jag tror inte det går. Så då satte jag den bredvid den där fina tavlan från Tia igen. Så att tack för att ni tittade och vi ses och hörs igen. Och så ska ni få titta på lite skärmbilder. Ha en jättefin vecka nu som kommer här. Så hörs vi och ses vi igen. Hej då!